Vad är egentligen grejen med Pokémon och vad har ett sådant spel eller varumärke i ett sånt här program att göra? Ja, det ska ni snart bli varse. Äntligen måndag och dags att catch them all. Varmt välkomna till Börslunch. Jag och Elin är osams rörande vilken Pokémon-relaterad musiklåt som är bäst och mest relevant. Det här är ett Pokémon-specialavsnitt av Börslunch tillsammans med Simon Jönsson från ABG och Douglas Forsling från Finanstwitter tillika Cicero Fonder. Väldigt kul att ha er med, kul att du har så mycket fina grejer. Väldigt underbar dag. Varför är Pokémon relevant, kul och viktigt för det här programmet? Det är väldigt stora big bucks. Big bucks. Och det säger mycket om den eran vi är inom idag. Jag är väldigt nyfiken på, vi har både Pokémon-kort och börsen på all time high. Vad väljer ni att köpa här? Simon, Jag måste nog välja börsen. Ja. Du jobbar ju ändå med det. Ja, jag jobbar med diversifiering då. Så att, både och. Pokémon-portföljen har gått upp 15-20% i år. Så att, Spännande. Pokémons födelse är ett par spel som släpptes 1996 till Game Boy. Upphovsmannen Satoshi Tajiri gillade själv att samla insekter, läste jag på internet. Resten är historia. Vi ska snacka om dataspel som sagt och samla kort i det här programmet. Vi bad också vår klippare, grafiker Nestor på All Things Gaming och Hype och Meme, Filip, summera vad som är den hemliga såsen. Han nämnde liksom multipeluniverset som en viktig faktor. Genom tv-spel, anime, kortspel och så mycket mer så skapar det en expansiv värld som engagerar konsumenten. Detta skapar en väldigt bred räckvidd med många punkter som kan skapa fans på, och det uppmuntrar även till att utforska vidare. Ett av mina favoritexempel är väldigt tidigt i animen där tittaren får lära sig att psykiska Pokémon är svaga mot spök-Pokémon. De får även lära sig vart de kan fånga de här Pokémonen, och när de senare spelar spelen så har de användning utav den här kunskapen. De följer alla samma regler, och även ifall liksom de inte har en expansiv story som liksom utspelar sig över flera olika format, så är det fortfarande varenda liten story som liksom hjälper till att expandera och utforska världen. Många olika världar, dataspel, filmer och så vidare som knyts ihop. Det är en del som Filip ser i Pokémons styrka som varumärke. ja, det är ju världens största IP och sådär. Och det är ju för att de är på så många olika branscher. Det är korten, det är filmer, det är serier, det är spelen. Nu har spelen kommit in i mobilen. Och ja, alltså det är ju, de har ju varit bäst på att expandera sitt univers. Och gjort det under 30 år. Varför tror ni att man inte blir trötta på det här? Jag har en liten tes om lite bigger picture varför den här typen, det är inte bara Pokémon som är väldigt populärt nu, utan vi lever i någon form av nostalgiera, tror jag, där man hellre ser bakåt än framåt, och om man ser framåt så handlar det ofta om dystopier. Och då föredrar man att världen är hemsk, vi gillar dystopier, men vi gillar också att blicka tillbaka mot en oskyldig barndom på något sätt. Man behöver någon form av trygghet. Väldigt intressant. Hur tjänar man pengar på det här då? Det är väl liksom dagens stora fråga, Elin. Ja, jag ser fram emot att vi ska diskutera det med alldeles strax. Men först så ska jag läsa några nyheter. För att vi har även fått lite grann som inte rör Pokémon idag. Bland annat så har de satt företrädesemissionen i Örstedt. Det blir en 15-7 ratio. Och det innebär då att du får för varje aktie får du 15 teckningsrättigheter i Örstedt. Och för varje 7 teckningsrättigheter så kan du köpa en aktie då som kommer kosta 66,6 danska kronor. Sen så har vi Hacksaw och Evolution, eller hur? Upp 5 respektive 4%. Vi har visserligen ett spelrelaterat program idag, men vi har ingen riktigt aning om varför de här aktierna går upp så kraftigt. Vi fortsätter forska i det. Håll utkik på efn.se. Kina säger att Nvidia brutit mot antitrustlagar i landet, kommer samtidigt som USA och Kina håller handelssamtal i Madrid den här gången, där även TikTok är på agenda. Ja, det känns som att man har varit det några gånger. Får se i vems händer det kommer landa. Virala prylar är viktiga på många sätt och mycket, mycket lönsamma. De stora pengarna kanske inte finns på börsen utan i andra typer av papper som vi ska återkomma till. Vi ska ta en titt på spelkort, men det finns ju flera noterade börsbolag med koppling till Pokémon.
Svenska Asmodee är en av de tydligaste kopplingarna. Ja, nykomlingen, spinoffen från Embracer, Asmodee, de är ju ledande distributörer för Pokémon-kort. Framförallt i Europa, men andra delar av världen också. Och så där har man ju ganska bra exponering på så sätt. Nintendo är väl den andra mest liksom, uppenbara aktien om man gillar Ja, Pokémon. exakt. För att Nintendo äger ju The Pokémon Company. Och det är de som också är distributör av Switch. Där de flesta spelen kommer till, men det är också de som oftast hjälper till när man producerar några av de andra liksom, spelen som till exempel på mobil eller liknande. Det är Pokémon Company, äger de IP:n och sånt? Eller? Hela det, liksom, modellen från Pokémon Company är ju att jobba med licensiering egentligen. Så de licensierar ju de första Pokémon-korten utan Wizards of the Coast som har gjort det med The Gathering, men också nu fortsätter de ut med licensiering av allting. Och de är ju mer, alltså det som gör faktiskt dem så bra så länge, det är att man inte har vattnat ur det varumärket Pokémon, utan man har varit väldigt strategisk i hur man går och skapar storyn runt Pokémon fortfarande. Ja, så här 30 år efter är man fortfarande sugen att köpa en del kort. Ja, och där tror jag ändå man får ge Nintendo lite cred, för de är ändå har gjort det väldigt bra historiskt med att just vårda sina varumärken där de är involverade. Och de håller ju också, om man tänker spelen och liknande, de håller ju det väldigt internt och stängt i ett stängt ekosystem. Och det tror jag också gynnar ett varumärke som Pokémon. Ja. Jag såg ju en värderingsgraf här som visade att Asmodee var i alla fall betydligt billigare. Min känsla är att det här är ändå 2 bolag som gått rätt bra på börsen också senaste tiden. Hur mycket av Pokémon skulle ni förklara framgångssagorna som varit senaste tiden, både med då Asmodee och Nintendo? Delvis för Asmodee, men sen tycker jag marknaden kanske har tagit det lite med en klackspark. Just att Pokémon har gått så pass bra. Och sen tror jag faktiskt att Pokémon kan fortsätta att gå väldigt bra in i nästa år. När de har jubileum. Och det kommer säkert komma en hel del special editions på korten. Nintendo har vi gått ganska bra på Switch. Nya Switch-releasen. Jag skulle tro att mycket är ganska inprisat i Nintendo här. Men inte Asmodee? Inte Asmodee. Där tror jag det kan finnas rätt mycket uppsida. Vi är väldigt positiva till aktien. Får jag kolla på värderingsgrafer på de här 2. Nu är Asmodee en nykomling på börsen förstås, Embracer och knoppning, men där till höger, den ser lite speciell ut den här kursgrafen eftersom Nintendo har funnits så länge vi kan minnas. Det har inte gått så bra ändå, ser lite nedåtlutande ut på Asmodee. Ja, framförallt så har ju estimaten kommit upp. Så att även om aktien fortfarande är på bra nivå jämfört med vad den kom ut efter spinoffen, den var ju ner liksom nästan under 90 kronor. Nu är den en bra bit högre, men värderingen är nästan ner på lägsta nivåer igen då. Så det tyder på att vinsten har utvecklats positivt. Det var EV/EBIT vi tittade på. Den här. Ja, exakt. Ska vi nämna Netflix som liksom har tv-serier, eller är det för perifert i liksom jätten Netflix? Jag tror det är för litet för Netflix, men de hjälper ju till att bygga upp varumärket där och liksom få ut det. För att nu kommer alla serier egentligen på Netflix, de nya som Pokémon har lanserat. Men det finns ju mycket mer andra intressanta bolag liksom, som man kan ta del av den här branschen, för att det finns ju olika aspekter med liksom allting från men korten i sig, men plushies till graderade kort egentligen. Där är ju tyvärr inte några bolag som gör graderingarna bra. De är inte noterade. Det är en massa PE-bolag som äger dem. Så att, men det finns företag som tar betalt för att du ska få värdera dina kort? Ja, exakt. Så att, de sådär inplastade och fina? Så man skickar in en sån här skickar in ett kort, så får du tillbaka den så här, och så får du en skala 1 till 10 egentligen, vad det är för gradering på det. Och det kan ju göra att ett kort går från 100 kronor till 10 000 kronor beroende på vilket typ av kort. Och det är här som är egentligen själva standardiseringen av priser och skick man har inom Pokémon-världen. Skulle eBay kunna vara ett spel på den här trenden? Att du kan inte ta en trade på bolaget som graderar korten, men på eBay kan man köpa och sälja korten så att andrahandsmarknaden för spelkort finns på börsen i form av eBay-aktier. Ja, men det blir ett spel på andrahandsmarknaden egentligen. Om Asmodee är ett spel på förstahandsmarknaden där de distribuerar de nya korten, så handlas ju mycket gamla kort. Och det är ju framförallt där man har sett mest värdeökning på eBay. Och eBay är ett bolag som haft lite tråkig vinsttillväxt de senaste 5 åren. Ganska flatt utveckling egentligen. Men nu har vi sett att värderingen har kommit upp lite grann och vinstestimaten framåt ser mer positiv ut. Så det kanske kan vara vinnare på den trenden.
att lägga till på det är att PSA, det som egentligen är det mest duktiga bolaget på gradering och det mest kända, har också ett samarbete med eBay. Så att de liksom standardiserar prissättningen där via eBay. Sen i Pokémon-världen är det lite känsligt för de pratar lite jävsituation för att man ska få högre eller bättre priser för att de tar en commission på det som säljs via eBay. Så att, men de absolut dyra säljs ju där. Finns det risk att man övervärderar korten? För att, det är där de är rädda för att det ska bli en inflation på liksom 9 och 10 i marknaden för att eBay, eller då tjänar ju PSA mycket mer pengar på det. Det är så privatskolor som ger höga betyg. Exakt. betygsinflationen. Ja. Apropå inflation då, du nämnde att det här är inte bara, det handlar inte bara om Pokémon, vi lever i en nostalgisk era, det finns många andra exempel. Vi hade en graf med lite bolag, kanske inte i sektorn, men Games Workshop som gör små tennfigurer som du kan kriga med, är väl ett exempel. eBay har vi pratat om, Hasbro, leksakstillverkare som äger Barbie, va? Nej, de äger Magic the Gathering. Magic the Gathering, kortspel som liknar. Ja, och det är intressant med Hasbro, de har ju en av de tråkigare vinstutvecklingarna här de senaste 5 åren som den här charten visar. Men det man ska ha med sig då, de har ju ett leksakssegment som har varit i princip jämstort med Magic the Gathering historiskt, som har minskat kraftigt de senaste 5 åren. Så samtidigt som vinsten då har växt okej, så har ju Magic the Gathering växt mycket snabbare, samtidigt som leksaker har minskat. Så nu blir Hasbro mer och mer ett pure play på just Magic the Gathering faktiskt. Som borde kunna benchas mer mot Games Workshop som har Warhammer då, som deras varumärke. Och jag tror vi hade en chart på värderingarna också där. Så kan man se väldigt tydligt då att Games Workshop har ju handlats och fortsätter handlas på betydligt högre värderingar än Hasbro. Så där skulle kunna finnas en potential för en ganska kraftig uppvärdering. Om man skulle värdera Magic the Gathering som man värderar Games Workshop. Det är ganska liknande assets ändå. Och det skulle också kunna vara positivt för Asmodee, det är min bild då, som benchas ganska mycket mot Hasbro. Intressant, så en uppvärderingsresa kan finnas i de här 2 bolagen helt enkelt. Jag tror det. Vill du reflektera över det? Eller över den här? Games Workshop är ju ett otroligt bolag. Liksom. Inte tennsoldater, man bara trycker lite plast och så har man 90% liksom bruttomarginaler, man har en lore runt och allting. Alltså hela storytellingen gör ju att man kan inte gå någon annanstans. Och de har ju lite kanske trendvändningar i varumärket i form av liksom att Space Marine 2 har kommit ut och nu ska Henry Cavill göra en serie med dem som jag ser fram emot i alla fall. Spännande. Jag känner att jag har absolut ingen koll på det här. Men jag tycker det är väldigt kul att få lära sig om. Jag känner ändå att jag kommer ihåg Pokémon-korten från det att jag var liten. Så att nu vill jag prata lite om just Pokémon-korten som har stegat ordentligt i pris. Om vi tittar på den här grafen så ser vi att den har kort och gott utklassat börsen rätt ordentligt. Man ifrågasätter ju varför man ens ska befinna sig på börsen när man ser det här. Det här är dessutom en logaritmisk graf, så att det ser mindre dramatiskt ut än vad det hade gjort om vi hade haft våra vanliga bratta. Ja, man har knappt sett S&P 500-utvecklingen där faktiskt, om det inte hade varit logga den här charten. Så ja, det är ganska imponerande utveckling. Trots att om man jämför då 2015 till idag så trycks det i princip 10 gånger fler kort också varje år. Pokémon. Men det finns ingen inflationsrisk för trenden och hypen växer så snabbt och de sällsynta korten antar jag drar upp värdet trots att det kommer många kort överlag. Eller hur går det till? Exakt. Det är väl mer så att de gamla korten är de som faktiskt ökar mest i pris. Men vissa av de här nya sätten som kommer ut har ju faktiskt en väldigt hög efterfrågan och säljer slut så fort de kommer ut egentligen. Ja, jag fick skicka svärmor för att köpa in mina. Jag var liksom bortrest i Japan. Så det stämmer ju. Liksom, man trycker mycket mer kort. Men det är ju också att ett sätt att gå från ungefär 70 kort till 400 kort. Så nu finns det väldigt mycket mer kort som är dyra direkt från egentligen att man öppnar upp det. Kostar runt 800 spänn. Och då är det en massa random-kort, du vet inte vad du köper? Ja, det är ju 10 stycken paket i den liksom, och sen har vi ett promokort i den. En fråga bara. Alltså, när vi ser den här otroliga prisuppgången plus då att det nu börjar tryckas ännu mer kort, vi sitter här och pratar om det. Har vi liksom nått piken nu? Är vi en bubbelvarning som sitter här?
Pokémon har ju gått i vågor. Alltså man hade ju första piken liksom när det kom 98, liksom alla kort kom ut och sen blev det ju lite lugn och ro när det blev andra sets och sen när Pokémon Go kom igen blev det en pik igen, då såg man liksom att det ökade. Jag tror det kommer gå i vågor, men jag tror att det kommer nog fortsätta uppåt för att det finns fortfarande, de är duktiga på att attrahera kundgrupper som inte är 30 plus än. När jag var i Japan nu så var jag i 10 stycken Pokémon-butiker. Det är liksom allt från barn till de som är 60 som är med. Så att jag tror att de är duktiga på att attrahera målgrupper över hela som följer med. Men sen börjar det pika nu när sådana som mig börjar få pengar för att köpa de här grejerna. Jag tror att det de lyckats bra med senaste åren är just det att det blivit en ännu större bas av de äldre spelarna då som kanske har blivit ännu mer köpstarka och ser den här nostalgin. Och att de har lyckats mot den yngre generationen. Att det här är något som har sålts med i Happy Meals på McDonalds. De har också släppt ett mobilspel nu. För det var ungefär lite mer än ett år sedan. Det kommer ett nytt mobilspel där man faktiskt öppnar och samlar på kort i appen. Och det kan ju då dragit in en helt ny spelarbas, tänker jag, till själva kortsamlarspelet. Så då börjar du där och samla kort i spelet och sen går du och köper korten fysiskt då. Och en annan underliggande data det är att nu slår man rekord i de här turneringarna när man spelar Pokémon också. När man spelar kortspelen. Så att det är inte bara liksom hypat för oss som utanför. Ska Lego göra ett samarbete också? Ja, jag väntar väldigt spännande på vad som ska komma ut. Henrik Witterman har i vår podd Börsor och han har också skrivit i Finansmagasinet om att konstmarknaden går dålig medan aktiemarknaden går väldigt bra. Det här har vi tagit som en skillnad mellan riktig ekonomi och börs som kan gå olika. Men du var lite inne på att det kanske finns en bättre förklaring, nämligen Pokémon. Ja, jag tror det handlar mer om generationsskiften. Förut ville man kanske visa upp liksom vad man har allting i fina tavlor hemma. Jag tror man kanske nu vill ha mer liksom nostalgi hemma i sånt som man har växt upp med. Och, man ser jättemånga rum liksom, där man sätter upp Pokémon-affischer eller Pokémon-kort på väggarna och visa upp de här sakerna. Och det är liksom, snart börjar ju korten börja kosta lika mer som tavlor, eller mer än tavlor. Men inte alltid, va? Har vi inte en bild? Vi har en tittare som skickade in lite inspelningsmaterial till mig innan och han visade att alla kort går ju liksom inte så klart uppåt. Det till höger ser du prisutvecklingen på har rusat som man föreställer sig att det gör. Det till vänster är ett exempel på motsatsen. Jag fattar inte vad det är för kort att kolla på. Men alla är inte vinnare. Nej, det är väl som börsen. Ja. Kollar du på S&P 500 så är det väl inte särskilt många aktier som har drivit index. Och jag kan lägga till, de här två korten kommer två helt olika sätt. Det ena sättet trycktes jättemycket, det andra är mer ett samlarsätt som kom ut jättehögt. Jag såg väl priser på över $20,000 innan när det började säljas den första gången. Men sen har ju Pokémon Company sagt efter det att vi vill ju hantera alla de här scalpers och liksom så pusha upp de här priserna. Det ska fortfarande vara ett spel för barn. Hur man än ska kunna vara barn och köpa alla kort, det är helt omöjligt. Föräldrarna betalar väl? Jo, men du kommer inte åka till Frankrike med då. Så att det är liksom, det trycker ner, för de har ju tryckt så väldigt mycket mer kort av det här kortet då. Tycker jag är så fascinerande. Jag tycker att vi ska fundera lite på vem som kan bli nästa framtida vinnare eller vad som kan bli nästa hype. Vi har pratat en del om Labubus och det är väl lite liknande i form av att det är en blackbox, att du inte riktigt vet vad det är du kommer få och det finns att man är exalterad över det momentet. Några andra spaningar eller tankar kring nästa vinnare? Labubus de är nog en liten så här skifte att de måste visa att de kan expandera sig ut. Och nu verkar de göra samarbete med LVMH. Och jag tror att det kommer expanderas in i bomben och göra att vissa kanske blir liksom exclusive och mycket dyrare om man ökar priserna på det. Men personligen så tror jag One Piece. One Piece liksom serien är... Klädesplagget? Nej. Piratserien med anime som har över 1000 avsnitt i animen nu. Så att jag sitter och kollar på det. Nej, men de är ute med kort. De har hållit på i 3 år. Deras utveckling i antal spelare har varit enorm. Och det finns väldigt många i communityt runt Pokémon som säger att man går över till One Piece för att vi tycker att det är bättre och det är inte lika mättat.
Vi kan bara flika in att Popmart som äger Labubu har ju faktiskt vänt ner de senaste dagarna. Är ner 10% på 5 dagar, 5% på en månad ungefär. Men Kan vi kolla på ett år? ja, men hittills i år är den upp 184 på ett år, 427%. Så att det är enorma uppgångar. De fick en nedgradering idag. De var priced for perfection. Det var Ja. en stor bank i USA. Så. Avslutande framåtblickande reflektion. Ja, men jag tror att vårdar man varumärkena bra så skulle ju One Piece exempelvis kunna bli ett liknande varumärke. Och det är många som försöker såklart. Men jag kan bara notera att One Piece är ju någonting som trendar rätt bra just nu. Och Asmodee som jobbar nära de här japanska bolagen med de här nya tradingkorten, de har ju en relation där också. Så Asmodee är inte bara vinner på Pokémon utan de är ju med och distribuerar One Piece då exempelvis också. Så de kan ju följa med på trenden mer än specifika bets egentligen. Fascinerande. Fascinerande med varumärken som rör sig i olika världar. Hoppas att ni börsnördar där ute tyckte att Pokémon-världen var värdig ett besök. Elin Wiker, Simon Jönsson från ABG, doktorsforskning från Cicero och jag själv och inte minst Filip Jonsson som gjorde vår härliga bakgrund. Tackar för oss. Imorgon blir det väl lite mer hälsovårdsfokus igen. Vi fortsätter att svinga oss mellan olika teman och klimat, men det här var väldigt kul. Stort tack! Tack själva.